protesterar. Kvinnorna protesterar. Hon vill ha barn med honom där. Hon protesterar. He's a boyfriend, right? What? He's a boyfriend. Yeah. I want to. Oh, ouch! Ay, ay, ay. Off the hand! Send behind me! That's it. Det är en lågdrag. Det är en lågdrag. Det är en lågdrag. Det är en lågdrag. Det är en lågdrag.